Tack så mycket. Jag heter alltså Paula Dahlberg, driver sociala mediekontorna Vardagsrasismen och en podd vid namn En jävla gråskala, där jag diskuterar kring frågor som rör antirasism och feminism och samhällsutvecklingen rent generellt. Och jag tänkte prata lite idag kring det här med att folkbilda och opinionsbilda i sociala medier eller över nätet. Någonting som blir allt mer populärt ju mer sociala medier växer. Jag har debatterat och diskuterat på internet i ungefär 15 års tid. Men själva bloggen och mina sociala mediekonton som Vardagsrasismen har jag haft i ungefär 7 år. Över de här 15 åren av att vara väldigt aktiv i sociala medier med att diskutera kring samhällsfrågor, så har jag märkt en väldigt, väldigt tydlig förändring i hur vi diskuterar med varandra. Jag har märkt av ett allt mer hårdnande klimat av personliga påhopp, hån och rent hat mot folkgrupper och mot motdebattörer. Men framförallt har jag märkt av en allt större vetenskap eller kunskapsförnekelse och ett förakt för vetenskap och folkbildning. Där alla typer av källor ses som likvärdiga. Har man en källa så tycker man att den är bra om den tycker det man själv tycker. Och att den källan då ska jämställas med vetenskapliga källor. Så det har blivit vanligare att man sitter i diskussioner om ämnen som faktiskt rör ren vetenskap. Där man kan titta på statistik, man kan titta på vetenskapliga undersökningar och rapporter som har gjorts. Och så möter man motargument i YouTube-klipp eller bloggtexter utan källhänvisning där folk tycker saker. Väldigt, väldigt tydligt kan man väl se detta i till exempel vaccinationsfrågan. Där vi har gått ifrån att man litar till läkare, man litar till vetenskapliga medicinska undersökningar och till vad professionen säger om detta. Till att man nu lägger lika stor vikt och värde i vad någon mammabloggare anser sig tycka om detta. Men också att vi har fått en sämre källkritik. Ser någonting något sånär vetenskapligt ut? Man har några staplar, ett tårtdiagram eller liknande och säger att så här ser det ut. Ja, då tenderar folk att tro på det. Men man går inte till källan och ser vad står det egentligen. Detta används jättemycket bland vaccinförnekare. Men det används också väldigt mycket av den så kallade alt-right-rörelsen, alltså extremhögern. Där man plockar små, små delar ifrån till exempel rapporter från Brå. Och hävdar att det här visar ju att invandringen har orsakat en explosion i våldsdåd eller liknande. Men tittar man på hela Brås rapport så visas en helt annan bild. Men då tar man de här små brottstyckena och sen går man lös på känsloargument istället. Att vi känner på det här sättet. Vi tycker så här för att det känns så här. Jo, men jag upplever på ett visst sätt och då är det det som är sanningen. Och så söker man efter saker som kan bekräfta de här känslorna och sanningen. Och det gör ju det här hårdare klimatet också. Att när man då ifrågasätter, ja men den här känslan stämmer inte. Eller de här källorna hittar på. De har förvanskat statistiken eller de har förvanskat sanningen på olika sätt. Och då tar man det nästan som ett personligt påhopp. Att jag tror ju så starkt på det här. Att det är på det här sättet. Och när någon då säger att ja men det är inte som du känner det. Så blir man arg. Och det är då det kommer de här okvädningsorden, hatet och även hoten. Och som feminist och antirasist på nätet idag så har man ju fått känna på detta rätt mycket. Att det kommer hot och hat nästan dagligen från någon som tycker att det här du säger stämmer inte överens med hur jag känner att verkligheten ser ut. Och eftersom du säger någonting annat och dessutom kan backa upp det med statistik och fakta,
så tycker jag att du är jättedum. Och eftersom jag tycker att du är jättedum så har jag plötsligt rätt att tycka att du ska dö också. Istället för att försöka bemöta. Jo, men vad säger de här siffrorna nu då? Och när jag började skriva för 15 år sedan, nog fanns det liksom de här internettrollen redan då som tyckte saker och ville vara taskiga för att vara taskiga. Men idag så har det verkligen liksom ökat markant. Det har blivit ett väldigt tydligt problem att ja, det går att se bara på en sån grej som Aftonbladet igen och så vidare, att för 15 år sedan hade man ju kommentarsfält till var och varannan artikel när man fick tycka fritt om innehållet. Och nu har nästan alla tidningar fått stänga ner det här. Det går inte. Det håller inte att ha fria kommentarer längre till artiklar. För folk bara sprider hat. Man delar istället på Facebook där man har en helt annan möjlighet att stänga av människor. Att moderera och spärra folk som inte kan bete sig. För att det inte längre går att ha fria möjligheter till kommentarer. Men också för att det blir så mycket hela tiden för tidningar eller för de som faktiskt vill förhålla sig vetenskapligt att ständigt behöva bemöta de här nya grejerna som kommer. Har man bemött det ena, ta vaccin igen, att ja, vaccin ger autism. Vid det här laget så har vi bemött det ganska tydligt att nej, det gör det inte. Ja, men då börjar man med någonting annat. Nej, okej, vaccin kanske inte ger autism, men då ger det istället vaccinskador som påminner om autism. Okej, det kanske inte ger vaccinskador som påminner om autism, men det gör i alla fall så att folk blir sjuk på det här sättet. Och så fortsätter det. För varje grej man kan bevisa att det här stämmer inte, så är det någon bloggare någonstans som hittar på någonting nytt. Och så skickar ut det. Jo, men så här. Och eftersom jag själv är bloggare så blir det kanske lite sådär roligt att stå och prata om hur bloggare gör si och bloggare gör så. Men det gör ju också att jag har själv försökt lägga mig vinn om att när jag skriver texter så är jag väldigt tydlig med att nu tycker jag någonting. Det här tycker jag. Eller så här tolkar jag de här siffrorna. Och vara väldigt noga också med när det är någonting jag citerar ur en forskningsrapport. Eller siffror från SCB eller Brå eller vad jag nu har hämtat statistik ifrån. Att så här säger statistiken. Och sen vara öppen med att den kan man däremot tolka. Att jag kan använda en statistik och säga ja, då ser det ut på det här sättet för att jag tolkar siffrorna beroende på att det ska vara så. Medan någon annan kan ta exakt samma siffror och säga nej. Jag tolkar de här siffrorna så här. Och det är där man kan få en debatt. Men idag vill vi inte ha den här debatten vad det verkar. Utan istället vill vi bara ha rätt. Att ja, men jag tolkar de här siffrorna och jag har tolkat siffrorna rätt. Du har tolkat de här siffrorna ja, på ett annat sätt. Då har du tolkat dem fel och därför är du dum i huvudet. Man går det liksom väldigt snabbt till de här person på hoppen. Där det inte längre går att hålla en öppen debatt och diskutera. Och det är inte bara direkt på sociala medier det här liksom har spridit sig. Utan vi börjar få det mer och mer även in i finrummen och i interaktionen med varandra. Det är bara att se, alltså, tänk Hanif Bali för Moderaterna. Hade vi varit 10-15 år sedan så hade han aldrig kommit undan med att sitta och kalla meningsmotståndare för syltryggar, antyda att de är terrorister eller säga rakt ut att de är terrorister och komma med de allahanda olika typer av personliga påhopp. Det hade inte accepterats. Vi hade bara sagt rakt ut att så här beter man sig inte när man sitter som en riksdagsledamot. Vi måste ha någon form av balans. Men idag är det okej, för det blir så att ja, men det är så många som håller på så här. Varför skulle det sticka ut att det är någon annan som gör det? Och det svåra är ju hur hittar vi tillbaka till samtalet? Hur hittar vi tillbaka till att faktiskt värdera källor efter vetenskapligt innehåll, inte efter vem som lyckas trycka på mest känslomässiga knappar? Och det är en fråga som jag inte har något enkelt svar på. Jag tror ingen har något enkelt svar på det. Det bästa jag kan komma med är nog att vi får börja med oss själva. Att träna på vår egen källkritik. Att dubbelkolla att när vi hittar någonting som vi tycker att åh, gud vilken bra källa, för den här säger precis det jag själv tycker. Var nästan extra kritiska då till de här källorna när de bekräftar vår egen världsbild. Och också faktiskt ta oss tiden att titta på våra motståndare källor även när vi är säkra redan på förhand att det säger kommer vara blaj. Men ta oss den tiden
för att faktiskt kunna bemöta på ett sakligt och bra sätt sedan utifrån faktisk källkritik och inte utifrån person. Tack.